universitetet behöver man använda sig av bra vetenskapliga källor för att lära sig mest möjligt och skriva de bästa uppsatserna. Biblioteket ger tillgång till ett stort antal resurser, men hur söker man effektivt för att hitta de mest relevanta källorna när det finns miljontals av artiklar och böcker? För att söka strategiskt och få bra källor i träfflistan behöver vi behärska några särskilda söktekniker. Vi måste formulera sökningar på ett sätt databasen förstår. Det görs genom att använda och kombinera trunkering, frasökning och booleska operatorer. Då blir det lätt att hitta bra vetenskapliga källor. Ett sätt att fånga upp flera ändelser eller böjningar av ett ord är att trunkera. Alltså att sätta en asterisk i mitten eller slutet av ordet. Då får man fler träffar. Ett bra sätt är att använda ordets ordstam, till exempel student. Då får vi träff på student, studenter, studenthuset och så vidare. Asterisk ersätter alltså vilka bokstäver som helst. Sätter man asterisken i mitten av ett ord kan det fånga upp alternativa sätt att stava, till exempel brittisk eller amerikansk engelska. När vi vill söka på ett begrepp som består av mer än ett ord behöver databasen förstå att orden ska hållas ihop. Det gör vi genom att sätta citattecken runt orden. Det kallas att göra en frasökning. Ta till exempel social media, som består av två ord men är ett begrepp. Sätter vi citattecken före och efter begreppet hålls det ihop i sökningen. Annars kan orden komma att sökas separat och social dyker upp i titeln medan media står långt ner i texten i en sökträff. Frasökningen gör att vi får färre men mer relevanta träffar. Databasen kommer att söka på exakt det som står mellan citattecknen i exakt den ordningen och med exakt den stavningen. När vi har flera söktermer behöver vi kombinera dem strategiskt. Det gör vi med så kallade booleska operatorer. Oftast and, or eller not. De skrivs alltid med stora bokstäver. De olika orden är instruktioner till databasen hur de olika söktermerna hänger ihop och styr vilka träffar vi får. Or kan användas att bygga ihop synonymer. Söker vi på ett av sökorden får vi bara träff på just det ordet. Vi behöver berätta för databasen att vi också vill ha träff på andra sökord som betyder samma sak. Då får vi fler träffar och träffarna kan innehålla vilket som helst av orden vi angett. De behöver inte innehålla alla. Om vi vill bygga ihop flera olika söktermer sätter vi and mellan termerna. Det gör att vi bara får träffar där alla söktermer är med. Vi får färre träffar desto fler söktermer vi lägger till med and emellan. Not används när vi vill ta bort ett ord från sökningen, men bör användas med stor försiktighet. Det är lätt att vi råkar rensa bort relevanta träffar. I den här sökningen är vi intresserade av studenter vid universitet och högskolor och skriver därför in de synonymer vi har och sätter or emellan. Vi visar att de hänger ihop genom att ha dem på samma rad. Lägg märke till citattecknen runt higher education. I ett nytt sökfält lägger vi till student och en asterisk eftersom vi vill få in flera olika ändelser av ordet. Vi sätter and mellan sökfälten. Vi vill även ha med begreppet social media med frasökning och lägger till det med and på ytterligare en rad. Vi får nu betydligt färre sökträffar än vid de separata sökningarna. Det får vi för att vi har kombinerat ihop olika sökfält och bett om träffar som innehåller något från varje fält. De här teknikerna kan användas i de flesta databaser och söksystem. Ibland kan de använda andra tecken, så det är bra att kolla vad som står i den specifika databasen man söker i. Men principerna är de samma.